Hei, Lopa. Håper at ni alle mår bra. Det gjør jeg, typ. Jeg er skittrøtt. Klokken er straks over 16:30, og jeg har sovet typ 2-3 timer i natt. Om 40 minutter skal vi ta bussen ned til stan, og sen skal vi ta toget til Kastrup. Fra Kastrup skal vi flyge til Helsingfors, og sen fra Helsingfors skal vi flyge til New York. Og det känns skitbra. Jag och Alex är mega förkylda och har typ inte sovit någonting, men det gör inte så mycket. För vi är mega exalterade ändå. Så vill ni följa med på vår resa så fortsätt att titta. Från flygplatsen in till Manhattan. Flygresan gick bra. Det var inga större problem så där. Men det var typ världens längsta kö till US Customs när vi kom fram. Så vi har stått där nu ett par timmar, men nu är vi äntligen på game till Manhattan och klockan är 17:42 amerikansk tid. Så var hon hemma då. Nästan 12 på natten. Så lite småslätna. Men vi ska ut och göra stan ändå, tänkte vi. Måste komma in i ett dygnsrytm. Så ja, vi hörs igen sen när vi har kommit fram till hotellet. Bye-bye! Hej allihopa! Nu har vi precis anlänt till Manhattan och checkat in på hotellet och vi är mega nöjda. Detta är som sagt tredje gången jag är i New York och jag har aldrig varit med om att aldrig bott så fint eller så stort. Hej Alex. Så fint. Alltså rummen på Manhattan är liksom generellt sett väldigt små, men vi fick ett jättefint och stort rum, så jag tänkte bara skulle visa er en liten så typ tour. Så så här ser det ut när man kommer in. En smal hall. Där du har en liten toalett. Med ett litet handfat och toa och dusch. Inget märkvärdigt sådär. Och sen har man bara två stycken garderober här. Och sen så kommer man då in. Så har vi le bed. Där vi har alla balle. De ligger och vilar lite. Och sen en tv. Och sen på andra sidan så har man en liten soffgrupp. Typ. Och sen här inne, jag vet inte hur bra ni ser, det är lite mörkt. Så är här typ ett litet kontor och ett litet pantry. Ja, det är så det ser ut hos oss de kommande 4 dagarna. Vad ska vi göra nu, Alex? Äta. Nu ska vi ta oss ut och äta, för vi är så jävla hungriga. Yes, vi ses där ute.